Kalla Bro historia är egentligen berättelsen om två små kommuner i Blekinge vid namn Backaryd och Öljehult. Den 1 januari 1952 ingick det jonelag och bildar nu tillsammans den lilla storkommunen Hallabro. Men liten kan vara naggande god. En stor del av den skönhet som Blekingesången tillskriver hela landskapet tycker vi oss återfinna just i vår kommun. Blid är din skönhet blomstrande Bleking, dristiga dock ditt anletes drag. Höjder du har och härliga dalar. Här blandas det som är nytt och modernt med det gamla, men ännu bestående, som vi vill vårda och hålla av. Järnvägen har varit ett stort gagn under långa tider, men ska kanske läggas ner. Jättefuran däremot vid Stenjöldsmål är fridlyst. Endast storm eller ålderomssvaghet får fälla den. Den röda klockstapeln i Backaryd reser sig som en fyrbåk högt mot skyn. På andra sidan landsvägen ligger den nuvarande kyrkan som blir färdig under 1700-talets allra sista år. Altartavlan föreställer honom som sade: kommen till mig i alldeles om arbeten och är en betungade, så skall jag giva eder ro. Dessförinnan fanns i Backaryd ett kapell från Vasatiden. Vi ser detta avbildat på en gammal bykarta. Kapellet finns ännu bevarat. Det tillhör Ronneby brunn och ska kanske i sinom tid bli anläggningens bröllopskyrka. Slumrande toner, fjärran ur tiden. Toner ifrån stugor, från fält och grönan lid. Länge har vår bygd varit befolkad. Även om stenåldersfynden är sparsamma, vet vi att bebyggelsen från kusten följde åarna ända upp mot skogsbygden. Och här har, må hända ända sedan dess, en befolkning levat som måste föra en ständig kamp för sitt livsuppehälle. De gamla backstugorna och torpen har så småningom tjänat ut och tömts på sina fattiga men förnöjsamma invånare. Men nya hus och gårdar har växt upp i deras ställe, mer centralt belägna. Ännu finns dock de typiska röda blekingegårdarna kvar med sin arkitektoniskt sköna stil.
Men moderna lantbrukare bygger ofta nytt. Den 20 mars 1701 inköptes denna gård, ett så kallat skattehemman, av bröderna Jörgen, Håkan och Nils Månsson. Köpebrevet bevaras som en kär klenod av nuvarande ägaren. Och så förändras landskapsbilden även vad bebyggelsen beträffar. Jordbruket, den forna huvudnäringen i hela vårt land, har så småningom fått lämna ifrån sig sin första plats också här. Men alltjämt är den dock av stor betydelse för vårt näringsliv. För att man år efter år skall kunna skörda måste dock jorden tillföras växtnäring i form av gödsel eller konstgödning. Jorden skall också bearbetas efter alla konstens regler med redskap dragna av gårdens stånande traktor. Eller av hemmanets råmande kor. Och somt föll på stengrunden och somt föll i god jord. Sådd för hand förekommer ännu. Men detta manuella arbete har i de flesta fall ersatts
med radsåningsmaskinens prestationer. Våren är en bråd tid för lantmannen. Hela familjen måste hjälpas åt så att potatisen kommer i jorden i tid. Också hästen gör sitt yttersta och trivs med arbetet. När den som här avlönas med en sockerbit och en extra klapp av den lille fideikommissarien. Och vilka potatissorter är det som odlas? Jo, inte bara utmärkt matpotatis, såsom King Edward, Magnum Bonum och Up to Date, utan också stärkelsepotatis, Parnassia, Ackersegen och många, många andra. Syrenernas tid är kort, men ack så ljuvlig. Luften är fylld av den söta doften, och man behöver inte längre titta efter i almanackan för att förstå att sommaren är på väg. Det är dags för slåttern. Allt gräs som inte konsumeras färskt av betande djur måste konserveras. Nu gäller det att bruka både hand- och maskinkraft för att få slåttern avklarad och höet bärgat i rätt tid. Ett idogt arbete utförs också av allehanda småkryp som har mycket att bestyra under sin korta tid på jorden. Namnet smörblommor låter aptitligt och de små gula blommorna ser så inbjudande ut. Men de ratas av gårdens biffkor som ska äta sig feta och fina av andra växter under denna slösande rika vårens och sommarens tid. Att använda hästrepsa innebär en stor arbetsbesparing. Men när det finns tillräckligt många armar villiga att hålla i ett redskap går det bra att räfsa på det urgamla sättet, för hand. Sedan kommer bestyret att häscha höet så att det inte förstörs om ovälkomna regn skulle falla. Många lantbrukare måste söka skaffa sig en extra inkomst om jordarealen är för liten eller om den årliga skogstillväxten är för ringa. Ibland lönar det sig med hönseri. Är bara äggpriserna hyggliga och foderpriserna inte allt för höga, bör det bli åtminstone någon nettobehållning av rörelsen. Fårskötseln är väl snart en kuriositet i vår kommun, men än förekommer den. Nu är tiden inne att meja havren och binda den i nekar för torkning. Lien användes alltjämt. Men modernare är det och snabbare går det med självbindare.
För att nu inte tala om skördetröskan, som utan större förbrukning av handkraft utför ännu ett moment av lantbrukarens strävsamma arbete, nämligen tröskningen. Den gamla slagtröskningen gick till så här. Det är bara den äldre generationen som ännu har de takterna inne. Lättare är det med tröskverk drivet av en motors många hästkrafter. Seden ska slutligen malas. Det finns kvarnar i kommunen som drivas direkt av det fallande vattnets kraft. I Hallabrokvarnen vi nu besöker är det emellertid elektricitet som utför arbetet med mjöltillverkningen. Nu ska potatisen ur jorden. Det kan ske med hjälp av en hacka eller med order då de stärkelserika knölarna plöjas upp. Många gånger ska ryggarna krökas innan den skörden är bärgad. Men allting kan mekaniseras ytterligare. Med potatislunga sparas massor av tid och mängder av arbete. Det gäller att se om sitt hus och skaffa bränsle innan vinterns kyla kommer. Då ska det vara varmt också i vävstugan, där meter läggs till meter av färggranna trasmattor. Näver som material för hemslöjd användes säkert oändligt mycket mer i gången tid än i våra dagar. Men Olof Jönsson i Hunnamåla sitter alltjämt i sin verkstad och kretar snusdosor och andra trevliga ting med den vita björknäven som råvara. Thank you.
gott hantverk är det också att tillverka de korgar som är oumbärliga, i synnerhet på landsbygden. Carl August Mattsson i Belganet vet hur han ska vrida och vända slyorna för att den färdiga korgen ska nå högsta kvalitet i fråga om styrka och ändamålsenlighet. Skomakare bliv vid din läst, heter ett gammalt ordstäv. Arvid Yr i Hallabro har blivit den uppmaningen trogen. Backaryd finner vi också utövare av samma hantverk. Här tittar vi in i ett par verkstäder där halvsulning och klackning pågår enligt alla konstens regler. Axel Svensson i Hallabro spikar tofflor. Det blir rejäla skodon att bruka både i laggorn och på badstranden, och varför inte till och med inne i vardagsrummet. I konfektionens tidevarv blir landsortsskräddare allt mer sällsynta. Vi gästar en av de sista i våra trakter. Det är Oskar Rundqvist i Hallabro. En verklig bisyssla till lantbruket. Ja, det måste vara biskötsel. Expert på sådant arbete är Martin Olof Karlsson i Hunnamåla. Vad han inte vet om honungsproduktion är inte värt att känna till. Och det fordras ett gott handlag att umgås med de små nyttiga husdjuren, i synnerhet när de svärmar. Smeden Carl Johansson i Backaryd kan forma ett järnstycke hur han vill. Det gäller bara att smida medan järnet är varmt. Och damfrisersalongen, som förestås av hans hustru, har ungefär samma motto. Ett vågsamt arbete är det, men resultatet blir alltid det bästa. Blekinge-graniten är känd vida omkring. En alldeles speciell färgton och kvalitet har urberget vid stenbrottet i Stenjölsmåla. Vill jag sjunga den ära lille snöj. Den handlar om stenhuggare all ut i Vikrundsby. För sjung hoppa drallalalla, för sjung hoppa drallalaj.
Den handlar om stenhuggare, ja, ut i Vikrums by. I Vikrum, där har vi en riktig principal. Där får vi våra penningar på en bestämda dag. För sjung hoppa drallalala, för sjung hoppa drallalaj. Där får vi våra penningar på en bestämda dag. Varannan fredagskväll vi var avlöning på. Då letas vi i livet åt till Karlsson vi går. För sjung hoppa drallalala, för sjung hoppa drallalaj. Industrin i Belganet är bröderna Sandbergs bobinfabrik. År 1907 startades den som ett komplement till en redan befintlig kvarnrörelse av en från Jämla i Småland inflyttad familj. Andra fabriker i träbranschen har växt upp i närheten. De ger utkomst åt många familjer sammanlagt. Oskar Nilsson har byråtillverkning som specialitet. Varv och träslöjd producerar däremot leksaker på löpande band. Belganets toffelfabrik har utvecklats till en industri av betydande mått. Dagsproduktionen av de efterfrågade fotriktiga tofflorna är i ständigt stigande. Så lämnar vi den lilla tätorten vid Bräknån och söker oss till en annan del av kommunen. Hallabro maskin- och skrotaffär får väl inget fredspris, men har ändå gjort sitt i pacifismens tjänst. Gamla uttjänta krigsfartyg bland annat har nämligen av firman skurit sönder i lätthantilliga stycken som sedan kommit fredliga ändamål till godo. Thank you.
Hallens snickerier tillverkar fönsterbågar, dörrar och andra byggnadsdetaljer. Harrys möbelaffär har stora utställningslokaler och där finns mycket att välja på för dem som sätter bo eller vill komplettera möbelutrustningen i hemmet. Tillverkning av möbler sker däremot vid Gunnar Perssons snickeriverkstad i Fagerfors. Samma produktion har Ture Johanssons fabrik i Hallabro. Svensks rostfria är fabriken som på beställning i beständigt material tillverkar praktiskt taget allt. Det kan gälla pentrutrustning i rostfritt stål till fiskefartyg eller tornutsmyckning i kopparplåt till en domkyrka. Armaturverken i Backaryd är en av de industrier som i senare tid etablerat sig i vår trakt. En äldre firma är Panes textil, men tillverkningen är toppmodern. Nylonstrumpor för hela familjens medlemmar. Man kan råka ut för stenskott, trots att de flesta större vägarna här i vårt landskap är permanentade. Och skulle olyckan vara framme, finns hjälp att få vid glasmästeriet i Backaryd. Firma Sang har inget att göra med vare sig bridge eller läskedrycker. Det är betydligt allvarligare än så. Det är nämligen en ammunitionsfabrik och den enda i sitt slag i kommunen. Här är verkmästare Gran i färd med att tillverka verktygsdetaljer. Galvaniseringsfabriken är också unik i vår kommun. Där kylanläggningar tidigare färdigställdes är nu nya plastfabriken i full gång. Bröderna Persson har var sin snickerifabrik med relativt stor kapacitet. Snickeri- och trävaruaktiebolaget har sågverk och omfattande virkesförsäljning.
Markaryds bilverkstad ser vi som hastigast innan vi ber oss iväg norrut. Öljehults möbelindustri är den sista fabriken vi besöker. Vad vi inte tidigare lärt oss om plan och rikthyvlar får vi försöka inhämta här. Att de färdiga produkterna klaffar ordentligt har vi också tillfälle att se. Tvenne av de större Blekingeåarna rinner igenom kommunen. Vi har tidigare sett glimtar av Bräknån som kanske var upphovet till Belganets industrier. Nu är turen kommen till Ronnebyån. På inte mindre än 4 platser inom socknen bildar den vattenfall. Några av dem är utbyggda till kraftverk. Fallhöjden är vid Långjölsmåla 10,5 meter, men vid Klovben uppgår den till mer än det dubbla. Järnvägen har inom Hallabro kommuns gränser 6 stationer eller hållplatser. Från norr till söder räknat blir det Fagerfors, Värmanshult, Hallabro, Hejanskvarn, Backaryd och Bäckasjögärde. Det har för länge sedan beslutats av riksdagen att banan i sinom tid ska bli bredspårig. Men utvecklingen av samfärdseln i landet har gått snabbare än verkställandet av detta beslut. Det är nu istället frågan om hur länge det ska dröja innan järnvägslinjen som har beröring med våra bygder helt läggs ned. Får vi uteslutande lita till våra bussförbindelser som redan nu betyder mycket för bland annat transporten av läroverksungdom till Tingsryd i norr och Ronneby i söder. Bilismen har fått ett oanat uppsving på senare tid, men bilar liksom människor behöver omvårdnad och skötsel. Hallabro bilverkstad avhjälper defekter hos vägarnas rullande fordon.
Det var märkvärdigt när radion uppenbarade sig en gång i tiden. Ännu underligare var det när TV:n några tiotal år senare gjorde sin debut. Helmer Josefsson har satt sig in i konstruktionen av båda dessa moderna apparater och vet hur de fungerar och varför de ibland inte fungerar. Och klockornas innandömen är honom lika bekanta. Nu är det dags att fylla bensin i tanken. Det passar bra att göra det här vid BP-macken i Hallabro. Olof Petterssons bageri är en väl inarbetad firma. Maskinutrustningen är tipptopp. Degar blandas och knådas och bullar bakas med samma fermitet. Det kan behöva gå snabbt undan. Dygnet har ju inte mer än 24 timmar. Och här ska bakas bröd, inte endast för samhällets invånare, utan också för människor i de trakter där brödbilen från Hallabro letar sig fram under dagens lopp. Stigs affär i centrum av Hallabro samhälle startades närmast som en filial till Edvard Olssons firma Edshäll, Hunnamåla. Det är den största lanthandeln på platsen med försäljning av specerier, husgeråd och textilier. I samma fastighet är jordbrukskassan inrymd. Den förestås av Stig Olsson och har med åren fått en allt större betydelse för jordbruksbefolkningen i trakten. På andra sidan landsvägen ligger Bergs affär. Det är en av de äldsta i byn. Den har en betydande försäljning av bland annat järnvaror. Hallabro charkuteri har egen tillverkning av diverse varor inom branschen. Dessa försäljas inte bara i samhället utan också från firmans varubil långt utanför kommunens gränser. Thank you.
Hallabro handelsmagasin vid järnvägsstationen öppnades redan på 1890-talet. Nuvarande ägare är Nils Pettersson. Gunnars trädgård svarar för blommornas färgprakt, i synnerhet den tiden av året när trädgårdstäpporna inte har något att bjuda av den varan. Färgprakt på burk kan man inköpa i Robert Johannessons färg- och kemikalieaffär. Elsa Karlssons lilla manufakturhandel ligger strax intill. Anderssons firma i Belganet är en modern lanthandel med alla de slag av förnödenheter. I utkanten av byn på vägen mot Yre ligger Liljedals diverse affär. Den betjänas av bröderna Josef och Einar. Före detta Konsum drivs nu i privat regi av ägaren Ivar Johannesson. Så är vi i kyrkbyn Öljehult, där Stenholms affär är en samlingsplats för byborna när inköpen ska göras. Till Backaryd har vi återbett oss. Vi ser oss om i Oceandals stora affärslokal som betjänar en stor kundkrets i samhället. Så är också fallet med Kalmare, där det förr i tiden även fanns gästgiveri. Detta var en viktig hållplats när bönderna norrifrån forslade sina varor in till Ronneby per hästskjuts och behövde en vilostund på ditvägen eller efter avslutad affärsresa. Bensin är en vara med strykande åtgång. Flera mackar och flera märken finns att välja emellan. Här talar namnskylten om att vi kommit till Shell i Backaryd. Sven Jonssons charkuteri har stor tillverkning av branschens varor. Firman är också sedan många år tillbaka leverantör bland annat till skolbespisningen. Låt oss som hastigast titta in på konditoriet. Kanske hinner vi med en kopp härligt doftande kaffe. Backaryds trädgårdsmästeri ligger centralt och bra till. I drivhusens ständiga sommarvärme trivs både matnyttiga växter och prydnadsblomster av alla de slag.
Vi har ännu några affärer att besöka. Först kommer vi på den utfärden till Erik Persson i Värmanshult. Därifrån fortsätter vi till Kumlin i Kyrkhult. Slutligen hälsar vi på i Hjorthålans affär. De största poststationerna finns i Backaryd och Hallabro. Därifrån utgår också brevbäringslinjerna inom kommunen. Telefonnätet har nyligen automatiserats hos oss. Detta har inneburit att våra telefonstationer stängts, den ena efter den andra. Sist i raden var Backaryds växel och vi hälsar på där när de sista samtalen kopplas för hand mellan abonnenter här i socknen. Öljehult Sparbank. Firar här sin 40-årsdag vid en större festlighet. Bland inbjudna är det många som ska hyllas för insatser till bankens och därmed också till bygdens fromma. Flera av dem tillhör den ursprungliga bankstyrelsen. Vi får nu vara med på Hallabro kommunalfullmäktige sista sammanträde som hölls i Hallabro skola i december månad 1962. Landshövding Ture Andersson har också kommit tillstädes. Här sitter bänkade runt bordet förtroendemän och dito kvinnor från alla delar av vår kommun.
Kurt Dahlén för klubban idag som hela tiden kommunen bestått. Nu är vi med på kommunalnämndens sammanträde. Erik Mattsson är ordförande. Oskar Persson från Öljehult, vice ordförande, avtackar ordföranden och sina kollegor i nämnden. Dahlén, guldmedaljen i åttonde storlek för medborgerlig förtjänst. Och jag har det mycket höga glädjen, om jag får uttrycka det så, att konungens vägnar överlämna denna medalj för en utomordentligt god samhällsgärning. Det må för er, herr rektor, och för framtiden vara en erinran om den uppskattning som samhället sätter på dessa för oss alla nödvändiga insatser i både borgerlig och i kommunal gärning. Jag ber att få gratulera till denna höga utmärkelse och tacka för utomordentligt god samhällstjänst. I kommunal regi bedrivs arbeten av skilda slag. Här är det frågan om verkställandet av beslutet att lösa vatten- och avloppsfrågan i tätorten med samma namn som kommunen. Vattentillgången var tidigare otillräcklig, men genom djupborrning har den bristen eliminerats. Reningsverk för avloppsvattnet har färdigställts och innebär att detta nu utan olägenhet kan utsläppas i ån som rinner genom byn. Till stor välsignelse för ung och gammal har tandpolikliniken blivit. Tillströmningen av patienter har hela tiden varit stor och kullarna av skolbarn har här i flera år fått sina tänder omsedda. I samband därmed har de glada leendena ökat med många procent i vår kommun. Tandpoliklinikens arbete har landstinget tillsyn över. Samma är förhållandet med sjukvården i kommunen. Distriktssköterskan syster Kristina kontrollerar här skolbarnens hörsel i Backaryd. Att på gamla dagar få flytta till ålderdomshemmet i Backaryd räknas som en stor förmån. De ålderstigna omhändertas här på allra bästa sätt och trivseln är inte att ta miste på. Vi kommer lagom att få dela julfestens glädje med de gamla. Alla dräng, vi tack om nu så gärna. Han vattnar sina kolar fem, all för den ljusa stjärna. Ingen dag är synes än, stjärnorna på himmelen de blänkar.
Det är ett riksintresse att våra skogar skötas så att avkastningen om möjligt kan ökas med åren. Avverkningen sker därför inte slumpvis. Fällningen av varje träd måste vara väl motiverad. Den sker nu oftast med hjälp av den lilla behändiga transportabla motorsågen. Stocken forslas sedan till sågverk där den förvandlas till virke av olika dimensioner. Detta är Jökadalssågen. Nu är turen kommen till Hallabro där Albert Andersson utökat sin sågverksdrift genom övertagandet av skogsägarföreningens anläggning. I Kåraryd sker också en första förädling av skogens stockar. Kvarn och såg i Hunnamåla, Belganet, är det sista sågverk vi besöker på vår rundtur. Låt oss göra en resa omkring i bygden och titta till våra skolor. Det här är Gunnerskulla. Byggnaden ser ut som en riktig herrgård. Belganets skolanläggning består av många separata byggnader. Folkskolan, som också inrymmer en lärarbostad, är belägen på ena sidan vägen. Lindås skola är nedlagd. Inga barn hoppar nu längre rep på det skolgård om våren. Men en kilometer därifrån har Hallabro skola byggts och dit skjutsas nu elever från skilda håll. Och av lärarna där har en kommit från Körkhults skola sedan den nedlagts, en från Öljehults skola och en från Lindås. Fick hon äta varenda dag och stora granna runt fick hon gå i. Och när hon ville ut och åka så körde en vagn med två stora hängstar och kusk och betjänt fram till stora trappan. Men inte var flickan glad för det inte. Sur och trumpen gick hon där dagarna i ända och så småningom glömde hon alldeles bort hur det gick till att skratta. Till slut kunde hon inte dra på munnen en gång.
var flickan glad för det inte. Sur och trumpen gick hon där dagarna i ända. Och så småningom glömde hon alldeles bort hur det gick till att skratta. Till slut kunde hon inte dra på munnen en gång. Vaktmästarparet Rosali och Carl Nilsson i Belganets skola avtackas efter lång och trogen tjänst. Det verkliga storhushållet i Hallabro kommun har personalen vid skolbespisningen i Belganet hand om. Under 5 dagar i veckan tillagas här middagsmat till alla våra skolbarn i skolåldern. Det blir många 100 mål per vecka det. Utanför matsalen i Hallabroskolan har här serveringspersonalen tagit plats. Barnen hämtar först tallrik och matbestick på en bricka och får sedan varmrätt och dryck samt smörgås allt eftersom de marscherar mot sina sittplatser vid matborden. Inte endast hjärnan utan också handen skall ha sin träning för att uppnå allt större färdighet. Här pågår träslöjd. Läraren bör minsann inte klaga på bristande intresse hos eleverna. De tycker att det är en skön omväxling att byta ut pennan i klassrummet mot rubanken i slöjdsalen. Den allra nyaste skolan har växt upp i Backaryds samhälle. Det är också den största med mer än 100-talet elever och med 5 läraravdelningar. Här tittar vi in hos Ulla Persson i småskolan. Det bästa som finns för pojkar i alla åldrar, en grön fotbollsplan och en fotboll. Vi är nu vid Hallabro idrottsplats där pojkarna i 5:e-6:e klass vid Hallabro skola håller på och leker med lädret. Det blev inte mål den gången. Badplatsen vid Sjörjösjön i Backaryd ska återinvigas och samtidigt ska promotion äga rum. Promotor är rektor Dalheim. Här sitter de förväntansfulla ungdomarna och tittar på sina kamraters prestationer. Vem ska komma först? Det är den stora frågan. Jag tror att Anders vinner. Simkandidater och simmagistrar ska idag belönas för sina färdigheter. Men de allra största prestationerna har förstås de pojkar och flickor gjort som under några korta sommarveckor lärt sig den så oerhört viktiga konsten att simma. Här kommer de svenske med buller och bång. Här kommer de svenske med jublande sång. Deltagarna i simkursen vid Galtsjön
marscherar i en lång rad efter sin lärare till promotion och högtidlig avslutning. De får nu tillfälle att för far och mor visa upp vad de har lärt i fråga om bröstsim, ryggsim, vattentrampning, undervattensim och mycket, mycket annat som är nyttigt och roligt att kunna. Vars och mors stolthet känner inte några gränser. Vi får nu bevista Hallabro folkskolestyrelses sista sammanträde. Ordförande är Erik Håkansson Hallabro och vice ordförande Sture Lönnqvist Körkult. Varje år har skolstyrelse och lärarkår ett gemensamt sammanträde. Vid det här tillfället är också städpersonalen vid skolorna inbjuden, liksom alla anställda vid skolbespisningen, chaufförer för skolskjutsarna med flera. Festligheten är något färgad av vemod inför den kommande kommunsammanslagningen. Man vet vad man har, men inte vad man får, heter jordstävet. Den gamla examen i folk- och småskola med förhör i skilda ämnen är avskaffad. Men den högtidliga avslutningen av läsåret i kyrkan har vi dess bättre kvar. Vartannat år äger den rum i Öljehult, vartannat i Backaryd. Idag har elever, lärare och målsmän från våra kvarvarande skolrotar samlats i Öljehult. Det är Gunnerskulla skola, Backaryds, Belganets och Hallabro som här möter upp. Ifrån den solvarma kyrkbacken träder alla in i templets svala tystnad. Men där skall sommarsalmen uppstämmas av ljusa barnaröster som ett tack till skaparen för den underbara sommarens tid som nu står för dörren. Och de som har haft det ansvarsfyllda arbetet att skjutsa våra barn till skolorna. Ett varmt och hjärtligt tack. Amen.
alla föreningar har väl ett mål av något slag. Hallabro skytteförening har flera. Här ser vi hur duktiga skyttar plockar in den ena 5-1:an efter den andra i måltavlornas mitt. Markeringen sker snabbt och ger god anvisning för kommande salvor. Efter tävlingen är det dags för prisutdelning, då de bästa resultaten får sin belöning. Avskedets stund är inne. Vårt sista möte under det gångna året är till ända. Och när vi nästa gång samlas har ett nytt år börjat. Vi vet ingenting om vad det bär i sitt sköte. Men med glädje ser vi fram mot de möjligheter det kommer att bjuda oss att arbeta för vår ordens syfte. Det är en förmån för oss att få ägna våra krafter åt mänsklighetens utveckling till sunda och värdiga levnadsvanor. Broderskap mellan människorna och fred och samarbete mellan folken. Detta var IOGP i Hallabro. En annan verksam nykterhetsförening är SGU i Backaryd. Kommunen har välvilligt ställt en utrangerad skola till dess förfogande som samlingslokal.
Detta är den dag som Herren har gjort. Låt oss på den fröjda och vara glada. Ack Herre fräls. Ack Herre, låt väl gå. 31 år har förflutit sedan vi höll det första missionsmötet här i Bäljandet i denna lokal. 31 år, det talar om att tiden flyr undan, hastigt flyr den undan. Och vi vet så lite vad morgondagen bär i sitt sköte. Men vi vet att vår Herre och Mästare är med oss alla dagar inför livens slut. Ungdomsgården i Bäljandet har också ett specialrum för pojkarnas bordtennisspel. Här är en spännande tävling på gång. Allt arbete måste noggrant planeras om det ska ge resultat. Detta gäller också all kristlig verksamhet. Här deltar vi i ett sammanträde med Backaryds kyrkofullmäktige. Här pågår aktionen för Röda Korset. Det är rektor Dahlheim som utropar med vanlig bravur. Då sade Jesus: låten barnen vara och förmenen dem icke att komma till mig, ty himmelriket hör sådana till. Vi bevistar ett barndop i Backaryds kyrka. Prosten Åkerblad officierar. Det är en ljuvlig sommardag 1962. Vi är med på den högtidliga konfirmationen i Öljehults kyrka. Komminister Lars Emil Nilsson har undervisat de unga. Himmelen som jorden skapar. Vi tror på Jesus Kristus, hans efterde son, vår Herre. Vi kan avlära den helige ande, född av jungfrun
Maria, Herren Pontius Pilatus, Korsfästs död och begraven, nedstigen till dödsriket. Kyrkbröllop i Öljehult. Herre, allsmäktige Gud, heliga, visa och välsignelsebringande är och dina ändamål med äktenskapets stiftelse. Vi bedja dig, se nådeligen till det förbund som i detta vårtecken inför dig beseglas. Och värdes på detta brudpar uppfylla dina löften till dem som troget hålla de förbindelser du har stiftat till människors bästa. Amen. Som vandrar i mörkret skall se ett stort ljus. Ja, över dem som bor i dödsskuggans land skall ett ljus skina klart. Du skall göra folket talrikt, du skall göra dess glädje stor. Inför dig skola det glädjas i, så som man glädjes under skördetiden, så som man följdas i när man utflyttar dig. Hur du skall bryta sönder deras bör och sop och deras skuld och gissel och deras vågare stad liksom i Midians tid. Och skon som krigaren var i stridslarmet och manteln som sölades i blod, allt sådant skall brännas upp och förtäras av eld. Till ett barn var det oss fött, en son blev oss given, och på hans skuld skall herradömet vila. Och hans namn skall vara underbar i råd, väldig Gud, evig Fader, Kristus.